Vet du att det finns en inställning som döljer resultat och bedömningar från alla uppgifter, quizar och enkäter i en kurs? Det är snabbt och enkelt gjort och allra bäst är det att göra det redan innan kursen har startat. Det finns dock ett par fallgropar och de kommer jag att visa sist i filmen. Så häng kvar till slutet är du snäll. Men nu tar vi det snabba och enkla. Klicka på omdömen och leta upp det lilla kugghjulet här uppe. Och här klickar du på Policy för omdömespublicering. Och så väljer du att du vill publicera omdömen manuellt i denna kurs. Och klicka på Tillämpa inställningar. Och svårare än så är det inte. Som du ser nu så har jag fått inställningen manuell på allting. Och det allra bästa det är att det här gäller även framåt i den här kursen. Så att när jag gör en ny uppgift så kommer den också automatiskt att få samma inställning. Och här har jag en hemtentamen som ännu inte är publicerad. Men så snart jag publicerar den så kommer den att få inställningen manuell. Du kanske undrar varför det inte syns några överstrukna ögon. Men det ska det inte göra i det här läget. Ett överstruket öga betyder att det finns en gjord bedömning och att den är dold. Så de överstrukna ögonen, de kommer att börja dyka upp efterhand som du bedömer dina studenter. Men nu ska vi gå över till fallgroparna. Den här inställningen döljer alltså resultat och bedömningar från alla uppgifter, quizar och enkäter i kursen. Och det finns ställen där de inte bör döljas. Viktigast är treveckorskontrollen. Den får inte ha en dold bedömning, för då kan studenten inte själv se sitt svar. Och den ändrar du så här. Bara klicka på de tre små prickarna och välj policy för omdömespublicering och sätt att treveckorskontrollen ska publiceras automatiskt. I just den här kursen så har jag också ett quiz som är helt och hållet självrättande. Och där tycker jag det blir lite opraktiskt om jag ska behöva gå in och publicera resultatet. Så jag gör så att jag tar och ställer in även det på att det där ska studenterna få se sitt resultat på en gång. Jag klickar på prickarna, väljer policy för omdömespublicering. Väljer automatiskt och sparar. Däremot hade det varit ett quiz med fritextfrågor som ska rättas av lärare. Då är det jättebra att ha det inställt på manuell. Och det är också väldigt bra att ha det i alla typer av quiz som mixar självrättande och fritext. Den andra fallgropen du behöver vara medveten om, det är att dold bedömning också döljer alla lärarkommentarer i en uppgift. Och det är ju förmodligen precis så du vill ha det. Men det du kan behöva komma ihåg det är att om studenten frågar någonting i samband med inlämningen så kan du inte svara på den frågan med en kommentar. För kommentaren blir ju dold och då kan studenten inte läsa ditt svar förrän du har bedömt och publicerat bedömningen. Så får du en fråga i samband med en inlämning så skicka istället ett vanligt Canvas-meddelande till studenten med svaret på frågan.